Vad kan vi på Husqvarna erbjuda när det gäller batteridrivna produkter? Det gäller grönyteskötsel, trädvård, egentligen allt. Vi är inte längst ute i skogen. Vi fäller inte den största eken i parken med en batteridriven kedjesåg. Inte än. Men för övrigt så har vi allt när det gäller att få till en bättre arbetsmiljö, en bättre arbetsdag.